Ja, 15 år har gått sen Snabba Cash. och Sen dess så har Jens Lapidus förstås lämnat advokatyrket och är sedan länge författare. på heltid. Och Nu kommer en ny roman. som många har väntat på. Den här gången är det Paradise City. och det är Paradise en framtidsdystopi som beskriver ett Sverige där problemområdena stängs bakom höga murar. En skrämmande läsning. är det. Ja, det är, en mörk, det är en mörk roman den här gången. Mm. Jag tänker att Mina böcker ofta är ganska mörka mm. men nu har jag skruvat upp det mörka ytterligare ett snäpp. Du har ju berättat om att du bodde utomlands, i Medelhavet i tre år. Och Lite grann blir det intressant hur man när man bor från Sverige, tittar på Sverige. Så Jag tänker om den här dystopin växte fram utifrån det där Perspektivet, att du såg det utifrån Sverige? Nej, men jag, jag tror det lite. Jag har funderat så här, varför blev det den här boken den här gången? Mm. Därför att Alla mina andra böcker har ju varit väldigt mycket rotade i samtiden och jag har öst mycket ur erfarenheter som jag har sett omkring mig där och då. I det är ja, i rättssalar och klienter jag har träffat ja. och så jag träffat vidare. Men i den här boken blev det inte det. Jag tror att svaret är, för min del det, det, det handlar om det. att jag har suttit på avstånd och betraktat mm. Sverige, i någon mening. på gott och på ont. Jag har sett väldigt mycket som är fantastiskt med Sverige. Bland annat, jag bröt mitt knä när jag åkte skidor, och inte på Mallorca, men jag bodde på Mallorca. När det hände. Och då får man erfara hur till exempel sjukvården kan gå till i andra länder och hur otroligt ändå bra vi är i Sverige. Mm. Men omvänt så tog jag också del av mycket nyheter från Sverige på avstånd. Och hela tiden. Och det var ju mycket mörka och dåliga nyheter. Nyheter har ju en tendens att, att, att en slagsida åt det hållet. Mm. Och jag tror att Därför blev den här boken också på ett visst avstånd i tiden. Den utspelar sig några år fram i tiden, men också kanske mörkare än om jag hade varit på plats i Sverige. För det är ju intressant att du tar del av den här mediedramaturgin som alltid plockar fram det här dramatiska. Och, och Då blir det ju en bok som också väldigt... Du drar ju nästan till ytterligheten här att de här utanförskapsområdena till och med har murar nu runt sig. Nej, men precis. Som no -go ja, de blir verkligen no-go-zones. Jag har tittat på trender som jag ser i Sverige på riktigt. Mm. Till exempel segregation, en misslyckad bostadspolitik kanske en misslyckad skolpolitik, en misslyckad integration och så vidare. Så har jag dragit de pilarna långt, långt, långt åt eh, helvete. Mm. Eh, det, är inte någon, det här är inte någon så här vetenskaplig framtidsprognos jag pysslar med här- utan det är ju fiction, det är drama eh, men det, och det är dystopi. Och det, och det ligger i dystopins natur att det är, inte går så bra för samhället. Mm. Om men det har ändå blivit mer åt det hållet än det var för några år sedan. Eh, I boken? Nej, eller i, i verkligheten? Tänker jag i verkligheten. Ja, men precis. Jag tror liksom att... Och Det ser man också i den politiska debatten. Så här, och också hur Många människor hör av sig till mig, och vill, människor som vill skriva om sina liv eller, eller vill berätta sina berättelser. att det är Många som ser det här att ja, det har hårdnat. Det har blivit... Mer uppdelat, mer polariserat. Mm. Du, huvudpersonen, en av huvudpersonerna, en kvinna tänker jag på, som ju var ganska uträknad, betraktades nog som det- som och kanske betraktade sig själv som det får liksom ändå användning av sina speciella egenskaper mm. som, som inte alls var positiva när hon växte upp. Mm. Ja, du tänker på den här influeraren, så ja. såklart. Jag funderar mycket på det här. Vi lever i en tid där vi pratar om polarisering och i boken finns det en massa extremister, höger, vänster, islamister och andra. Men kanske den allra största rörelsen bland oss här i Sverige och som jag också egentligen tycker är rätt extrem, det är den totala fixeringen vid utseende, vid att synas, bli bekräftad, få klicks. Eh, sälja prylar, inreda ditt hem, you name it. Alltså, det mm. är bara hela tiden snurra, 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 snurra. Och eh, Därför är nog en som liksom, Hon är en slags symbol för detta. Men hon är på dekis. Mm. Det går inte så bra längre. Och hur känner man då i den situationen? Mm. Eh, när man har haft allt det där. Och Var det verkligen den bekräftelsen man behövde, eller var det kanske något annat? man behövde i livet mm. egentligen? Men egentligen? Hon genomgår ju en utveckling som ja, är spännande. Precis. Är det viktigt att karaktären har en sån där utveckling så det inte blir bara schabloner? För det tycker jag man särskilt känner i den här boken. Nej, men Jag tycker det. det är viktigt att jobba med karaktärer som kan te sig som en schablon mm. men de är inte det vi kanske trodde från början, eller de förmår utvecklas. Eller det. Omständigheterna gör att de förändrar sig, de inser så nytt om sig själv- eller de vill bli något annat än de är. Mm. Och då blir det egentligen schablonen en antischablon. Man bryter ner det vi trodde var svart eller vitt, eller enkelt, och så blir det mer komplicerat. än så. Det är ju naturligtvis ett drama. Polisen använder rätt cyniska metoder minst milt uttryckt, här- för att komma åt det de vill. Det blir en kidnappning. Innanför de här murarna. Mm. Det är ganska... Eh, jag, jag, har ingen hemlighet av att jag är inspirerad av en gammal film som jag växte upp med som heter Flykten från New York. Mm. Och Det är precis det som händer här. I ett sånt här inmurat område så är det ändå en minister som ska hålla tal, för det är valår och man vill få väljare. Men hon blir kidnappad där inne. Fungerar inte We shall overcome. Nej, det gör inte. Nej. hon inte. Och eh, Det finns bara en person eh, som polisen tror kan... Eh, rädda henne, och mm. han skickas in i det här området. Mm. Jag vet inte man ska berätta. Nej, vi, vi stannar, men där vi stannar, stannar där. man. Tänker. Men Det är någonting dr dramatiskt kring hans person. får man säga. Ja, men, Precis. Men det... de, de tycker han passar för det här, mm. av ett skäl. Mm. Ja. Ja. Det är alltid svårt att prata om såna här böcker, för man vill inte spoila. Utan det, är, det är det som är en del av handlingen, att Nej, men, man inte vet hur det ska sluta. Verkligen. Jag märker ju den, han, den här karaktären, han, som ska, han, kallar, han heter Emir, han mm. som ska skickas in och rädda den här ministern han är en sån typisk karaktär som jag alltid återvänder till i mina böcker. Och Det är den här farliga, eh, kriminella eller exkriminella mannen som har gjort dåliga saker och som befinner sig, som är kriminell, kan man säga. Och det är någonting hos mig som är fixerad vid den där Varför manstypen. Det? Ja, Det är någon hatkärlek. Alltså. Jag kommer ihåg en gång... För Många år när jag följde med en kompis och skulle se på fotboll. Det var innan fanns. Vi var på... Vi skulle se på Bayern spela och spela. Jag hamnar mitt i klacken. och Framför mig står en man med rakat huvud och tatueringar. Och liksom fullkomt, Hela matchen bara skriker och är helt röd i ansiktet. Och han är så uppenbart fylld av aggression och liksom våldsamhet. Men jag kunde inte slita blicken från honom. Jag var så fascinerad av honom. Samtidigt som jag blev rädd. och Det är så jag känner för mycket av den här typen av män. men Du har ju också följt många sådana män, försvarat dem och sett dem mer nyanserna också i deras karaktärer. Är det så att vissa borde man egentligen för samhällets skull aldrig släppa ut? För att de är så farliga. ja, så är det Säkert. Men, sånt samhälle har Nej, vi inte. men vi kan inte ha ett sånt samhälle. Nej. För vi vet aldrig riktigt vem den personen Nej. är. Och eh, det går liksom inte. Och dessutom så kan man ju förändras under sin livstid. Mm. Och det är väl det är en av de sakerna som jag också försöker skildra med mm. böckerna. Att allt inte är statiskt i en människa hela tiden. Och det kan man ju verkligen göra i en roman. Ja, precis. Där finns det utrymme. Där kan man prata om sådana för det, utvecklingar. Men den det här bilden av Sverige tycker jag är intressant. Jag följer ditt Instagram, eh, och där har du, kommunicerar du hela tiden med olika tankar. som du har. Ditt författarskap, hur du tänker när du bygger karaktärer. Och så fastnade jag också för eh, hur du stannade upp och påminde om Förintelsen. Mm. Att det var viktigt att göra det. Du hade inte suttit här idag om inte din mormor är det du skriver om. precis Min mormor kom från Danmark, mm. eh, och när nazisterna tog Danmark så fick de danska judarna hjälp av danska folket att fly över till Sverige. Mm. Nästan alla. Så Min mormor kom tror jag 1944. Hur viktigt är det här arvet för dig, det judiska arvet? Nej, det är viktigt. Det är viktigt. Mm. Samtidigt som det skiftar också i livet, hur, hur, hur mycket man eh, orkar eller vill bry sig. Mm. Margit Silberstein här, som har skrivit en bok om att vara barn. Mm just till, ett för, till förintelsens offer, man ska kalla, som mm. överlevde. Och att Man är så kluven i sina känslor. Man vill å ena sidan leva sitt eget liv, å andra sidan så är det en, ett arv som man bär på. Mm. Ja, men man är ju den man är. Och det, det går aldrig att låtsas som att det inte finns där. Mm. på något sätt. Eh, och Det är klart att i, i de här tiderna nu, mm. så känner... Om man har ett judiskt påbrott tror jag man känner en press öka i Europa från liksom mm. olika håll och kanter, på ett obehagligt sätt. Och Vad gör man då? Man sluter sig samman? Eller alla, du... Jag tror alla hanterar det på, på olika ja. sätt. Eh, det är upp till var och en. Liksom, hur man, hur man Samtidigt är, det. Det, det är identiteten väldigt viktig. Ja, jag. jag tror det. Återigen, det är väldigt olika för olika människor. Mm. För mig har det varit viktigt. Eh, eh, och att bevara det, att inte liksom förneka det låtsas som att det inte finns. Mm. Eh, vissa människor kanske säger så här, Nä, men jag vill inte jag vill inte komma ihåg det där alls. Mm. Jag tror att om man låtsas på det sättet så eh, är det lite som att man också förnekar en del av sig själv. Mm. Du, något annat som jag eh, följde på, på ditt Instagram är att du och din fru skriver ihop. Ja, men precis. Och Då är det något helt annat än de här mörka historierna. Det kanske är lite drama där också, men det är för barn. Det finns likheter, men det är absolut inte mörkt. Nej. på något sätt. Men Vi skriver ihop en bok som heter Dilsta -ligan, ja. och Den eh, nya boken, som kommer idag faktiskt, 10 mars, heter Polkuppen. Mm. Det är ett gäng barn i en fiktiv eh, plats i Sverige som heter Dillsta. De har en tjuvliga ihop. Så det finns liksom... Det här Perspektivet att se det från tjuvarnas perspektiv, den likheten finns. Men de är väldigt gulliga och roliga. och Det, det är inga elaka brott. De glamoriserar inte brottet? eller ni. Nej, men de, i den i, i här boken så bland annat det sig att de, deras gymnastiksal saknar en tjock madrass. Så när de ska hoppa bock och hålla på så gör de illa sig väldigt mycket. Och Då bestämmer de sig för att stjäla eller ta en tjock madrass. Så det är ganska mm. roliga saker. i vårt fall. Hur har det varit att jobba ihop? då? För att det här, det, är, det kan, är olika personligheter och så ska det fogas ihop till någonting. Ja, nej men Det har varit väldigt kul, men också lite tufft. För det, eftersom jag har skrivit två böcker om Dillstaligan innan själv mm. så var det när vi började med den här boken var det liksom så tydligt var Hedda och jag var i hierarkin. Liksom, att Jag bestämmer och Hedda gör. Mm. Det gäller att komma bort från det när man gör något tillsammans. Hur gjorde ni det? Då? Nej, men det tog nog den här boken att komma in i. det. Men nu håller vi på med en till bok, mm. och då känns det direkt som att vi är mer... Har för, båda är mer lika mycket på något sätt. Eller, det har vi varit hela tiden, men liksom att båda är på samma plats. Mm. Du, det, snabba cash var ju det, det stora genombrottet, och nu kommer en nu ny film eller ute. Eh, det här kommer ju för alltid förknippas med dig men hur mycket har du med de filmer som görs nu att göra? Din tv-serie som kommer nu ja. på Netflix mm. om några veckor. Eh, men jag har varit ganska inblandad i den. Mm. Det är, huvudmanusförfattare heter Oskar Söderlund och han mm. har hållit i taktpinnen. Och, och det är regissören har varit väldigt inblandad mm. också. Jesper Gansland heter han. Men jag har funnits med i den här utvecklingen eh, och, och eh, inte hållit i pennan särskilt mycket, utom när det gäller ett avsnitt. Men som ett bollplank, som en person som är med. Men det är en helt ny berättelse. Mm. Det är inga karaktärer från de gamla filmerna. Eller och Det gäller att släppa sin kontroll. Litegrann. Ja, men då, och då gäller det väldigt mycket att så här, tänka nytt. Och bara så här, Nej, det här är inte en fortsättning. Det här är en fortsättning snarare när det gäller temat eller perspektivet eller Stockholm i sig. Men det är liksom inte en fortsättning direkt på böckerna eller tv-serien. Mm. Väldigt... Temat, om du skulle beskriva det? det temat handlar bland annat om äh, gatan, den organiserade mm. kriminaliteten och att högt och lågt möts, mm. precis som i Snabba cash filmen och mm. böckerna. Att den övre världen, om vi kallar det för det, där det finns pengar och makt möter den undre de kontaktytorna däremellan. Mm. Det handlar väldigt mycket om människor som vill ta sig fram på, den, på det enkla sättet, men kanske egentligen det de behöver mm. är bara att acceptera den de är. Vi har ett klipp. Vi kan kolla. Ja, men Ja, vad Har du lust att berätta hur allting började? Jag behöver låna pengar. 1,5 miljoner. Jag ligger på nätterna med tänker att fuck är det här? Livet Så Jag det är inte människan längre. Hörru, hur går det för vårt bolag? Vad snackar du om? Det finns inget vårt bolag, det är mitt bolag. Ditt bolag? Vem var det som la in pengarna på? Men jag löser det. Har jag inte alltid varit dig? Har jag inte alltid backat dig? Har jag inte alltid funnits vid din sida? Det har aldrig handlat om mm. parad. 7 april, Ja, Det blir mäktigt. Netflix. Ja. Och du var särskilt förtjust i huvudrollsinnehavare. Ja, jag, de gör, Hela ensemblen gör ett fantastiskt ja. jobb, men Evin är i huvudrollen. Och hon är pff, grym. Mm. Det är roligt, det kommer fram också nya ansikten nu hela tiden, som är viktigt. Tror jag, för att det händer ju att man annars förknippar Verkligen. såna här personer så mycket med de gamla rollerna. Ja, men jag har verkligen den erfarenheten också från de gamla Snabba cash mm. när vi plockade upp eh, liksom Joel Kinnemann och Mattias Varela. Mm. Det var ingen som hade sett dem innan. Och det gjorde de filmerna väldigt mycket, mm. den castingen. Och jag tror det är exakt samma sak med det här. Mm. Du, om man tittar på, jag har ju också intervjuat många människor som är antingen drabbade eh, av gängkriminalitet har varit i det som kvinnor- till exempel har gjort en hel serie om- och har väldigt svårt att ta sig ur- för att det finns ingenting på andra sidan- som tar emot dem och hjälper dem. Och även sådana som har varit i genkriminalitet. Det här är ju någonting som du har sysslat med väldigt mycket. Hur fast man blir i de här nätverken. Vad, vad skulle du säga är lösningen på att ta sig ut? Oj, ja, nej. Det, det är, är väldigt, inte alltid man det, ser det är svår den. Fråga. Jag tror att- jag har inget konkret svar, på det. men jag tror att det handlar väldigt mycket om förebilder. Mm. Att bygga upp en bank eller en, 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 en samhörighet av förebilder. Därför att... Eh, det är liksom inte som att, eh, att ta de här killarna och plocka ut... Som att kanske ta någon, eh, kille, någon högerextremist någon och plocka ut. Den kan du placera i det vanliga svenska samhället men de här killarna har aldrig varit en del mm. av det vanliga svenska samhället. Alla sina kompisar och kontakter. Ja, de, liksom, de har ingen relation till det som kanske personer som har bott här hela sitt liv eller som har en förankring i svenska samhället, uppfattar som det normala svenska. Så Det gäller att bygga upp något annat, med förebilder som passar de här killarna. och en miljö som passar de här killarna. en eh, miljö jag, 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 jag kan inte bli mer konkret än så, men jag tror liksom mm. det går inte att ta en sån här grabb och så här, Släppa ner honom i, i liksom, eh, Södermalm och sen tycka att nu ska du leva Svenssonliv. Mm. Det. För, det, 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 för, för den personen är det inget mål att leva så. Mm. Det är inget bra i sig. Tycker du att det finns såna förebilder? Det finns Absolut. Det finns Folk som själva hoppat av. Mm. Det finns en del eh, musiker och rappare och mm. som kan vara såna förebilder. Positiva förebilder, men ändå bottnar i den miljön. Mm. Yeah. För dig vet jag, du har sagt någon gång att en lärare var väldigt viktig. För mig var det ja, precis. jag. Hade och det kan ju vara en sån person också. Roland Vidlund, absolut. Det kan det vara också. En lärare mm. som ser dig, som mm. uppmuntrar dig, eh, som inte fördömer dig. Mm. Jag, För Du var en av de livliga och mm. och som såg dig ändå. Mm. För det är Många som säger att en lärares betydelse kan vara helt avgörande ibland. Tror, alltså, vi kan inte underskatta skolans betydelse och jag tror tyvärr att en del val som politikerna har gjort de senaste decennierna har bidragit till en ökad segregation i skolan. Eh, en ökad liksom, filtrering att vissa skolor vill ju inte ha jobbiga elever. För det är jobbigt och det tjänar man inga pengar på. Och då, blir då söker det en... man sig till skolor där de är mer stillsamma och ordentliga. Ja, och då, hamnar alla jobbiga, mm. då blir det ännu mer att de, mm. de som har det tufft eller svårt eller jobbiga elever hamnar på, på ett ställe, och då blir den skolan ännu sämre. Du, vad, vad var det ändå som gjorde att ni landade här? Det var corona förstås? Ja, nej, det, var, det var det som gjorde att vi kom hem några månader tidigare från Mallorca. Men det var egentligen planerat att vi skulle flytta hem mm. eh, och det handlade mest om att vi var ganska... Klara med Mallorca, det är en fantastisk plats. Och att istället för att få en medelålderskris, ta en medelålderspaus som min fru och jag mm. gjorde. Det kan jag varmt rekommendera till alla. som har möjligheten. Men det är också en ganska rörlig miljö. Eh, av de vi lärde känna första året så kanske hälften var kvar år tre. Mm. Därför att Det är expat och svenskar och amerikaner som rör sig. och Så, där. så att, eh, mm. På så sätt är det väldigt mer, mer stabilt i Sverige. Det är ganska bra när man har barn Mycket. Också. Du, Jättespännande! Och Paradise City heter den. Och är oerhört mörk, men tankeväckande. verkligen. kanske blir så här, tror jag. Nej, hoppas inte. Nej, om man inte gör något. Det är upp till politikerna. verkligen nu. Tack för att du kom. Tack.